Det vil se her. Skojar, jag måste starta om sped bara för att jag inte... Nej. Nej, jag var ute bara. Så jag tänkte att vi skulle fortsätta på det här spelet. Sen vi har 18 av 25. Är det typ kapitel eller? Eller 27 menar jag. 25. Fan. Jaha, det blev att vi inte hade kört den. Vi kommer ihåg att vi gjorde den här i alla fall. Så. Perfekt. Ta den här hit. Perfekt. Stannar allting. Det är inte bra. Jävlar. Jag tycker de skulle hoppa ner här på marken, men... Men fan var det som skulle ha batteriet? Det kommer jag fan inte ihåg. Den där gränden nu som han stod på. Här var ju den gränden där vi... Vad fan var det vi skulle?
Det har jag fan glömt bort. Vi skulle ju ha det här batteriet att träffa någon där. Om jag går in här då. Eller kanske i... Stackaren sitter här själv. Såg ju lite ensamt ut. Vad fan händer här då? Mjaua fint alltså. Fan, här var något där du kan gå in innan, eller? Nej, här är något nytt. Han har fått tillbaka mycket av sitt minne i alla fall, det är ju jävligt bra. Vi springer ner här och kollar då. Mm.
Han verkar inte ha någon batteri den gillar. Ah. Hur fan stänger jag av? Oj. Jävlar, jag fällde han. Ups. Se vad det går för fan. Åh jävlar. Jag vet fan inte vad vi ska alltså. Någon som har tips? Tack så mycket för att välkommen. Jag har typ varit inne i den där fabriken och hämtat batteri. Jag vet inte riktigt vart jag ska nu. Eller vem jag ska prata med. Jag antar att någon ska ju ha batteriet. Men jag hittar inte riktigt. Ska jag bara hitta henne då. Kommer inte ens ihåg knappt hur hon ser ut. Var det inte några lägenheter här för man kunde gå in i? Vi förstörde ju några kameror vid någon lägenhetsställe. Där är jag framme, vi ska dit.
Ja, är det där de har spärrat av? Ah. Jag har ju inte testat det, så jag har gått in här. Aha, katten, de brydde sig inte att jag gick förbi. Jag trodde de skulle... De där dock brydde sig. Aj! Ja. Spring, vad fan är det? Fan. Tack så mycket för hjälpen. Jag skulle inte hoppa i, jag tänkte jag skulle gå upp på kanten. Ja, här kan vi inte hoppa. Frågan är om jag går rätt nu, jag vet inte. Men någonstans här är det ju. Det var det inte. Ja, där var det lugnt. Ja, jag missade den precis. Var det här hon bodde? Ska han inte vända sig? Men det är ju, de bara står ju och väntar ju. Vad? Jävla! Frågan är var hon bor. Fan. Jag är helt ute och cyklar, eller fan. De här har ju varit vid. Då måste vi hoppa... Kan vi gå upp där? Ja, den här alltså. Ja, det är lugnt alltså. Vad fan, han var ju... Alla är helt... Ute här är det. Alltså, man kan inte vara närmare det där, va? Just nu kommer jag ihåg att jag hoppar in i hålet där. Åh, vad fan. Nej, men så får vi börja här. Men då vet vi vad vi ska i alla fall.
Varför blev han gul nu? Det går inte att... Det är lite jobbigt, nu kommer jag åka tillbaka. Det var bättre att gå där. Ha. Snabbt. Det där var tight. Är inte hon här? Fan, har hon tagit vägen? Ska se om vi kan hitta någonting. Kan vi hoppa upp där? Ja, det kan vi. Jävlar vad hög musik det var. Vi har mer grejer vi kan hitta här kanske. Har du spelat ut det här eller spelet? Körde du på dator eller körde du PlayStation? Sorry.
Okay, okay, nice, nice. Come to, fick vi det. Ja, det är jag tycker också det är lite rörigt ibland att hitta, men jag vet inte, det är någon minimap hade varit nice att ha, eller någon map man kan gå tillbaka till. Jävlar, den gick sönder bara att jag åker. Nightclub. Är hon på nattklubben då, antar jag. Ska hon på nattklubb? Kan vi inte gå någon annars lite mer safe ställe? Så nu kan vi kan. Tycker du det är jävligt snygg grafik ändå alltså? Måste vi ta oss in på något sätt, antar jag. Oj, helvete, där sitter ju någon. Är det hon, eller? Vad fan är det? Kan inte... Så. Ja, verkligen, verkligen. Jävla fantasi de måste ha för att man ska huvudkaraktären är en katt, liksom lite speciellt. Vi får se om vi kan prata med de här killarna. Och då kan man klättra där bak och komma in. Ja, där du. Kan vi nog hoppa in kanske? Ja, jävla.
Men där uppe står. Kan vi... Finns en trappa upp eller? Måste vi hoppa upp på något sätt kanske? Vi behöver ha det. Fix en drink down. Så. Skitbra. Alla nöjda. Ska vi ta ner allihopa med eller? Kanske vi inte skulle göra ännu, hur ser de förbi? Eller ska vi kanske testa? Det skulle vi inte. Så, nu har vi att. Jag tror att spelet kraschade därför. Det har varit lite tråkigt. Åh, hon är ju fastbunden ju för fan. Vad har man gjort med henne? Ja, han gråter ju hon. Ja, hon svettas. Nej, what the fuck? Jag antar att vi ska göra så här så vi... Så vi slår i. Jajamän. Jävla lätt.
Jävlar vad rekar den här mjau till. Jävla. Finns det någonting här borta? Kolla. Där borta var hon. Ska han stå här tiden? Ja, vi kan ju gå... Eller? Nej. Jag är så jävla del. Kanske inte. Jävlar, han åkte in i en där inne i väggen och letade efter mig. Vad är vi här då? Var inte det här vi kommer vara, eller? Jo, det var det. Kan vi hoppa upp? Det här tror Det känns som att vi ska upp igen. Nej, det var, jag ska fan inte. Hit ska vi. Kamera.
Och de har ett nyckelhål på insidan. Det är lite väl lite konstigt. Borde vara på utsidan bara. Mm-hmm. Och jävla på fällarna. Fan har vi där? Nej, det är han. Vår lilla kompis. Säkert hur man kan mjaua på en knapp. Han låter skitledsen. Ska vi se hur fan vi kommer över här då? Mm. Jaha, vi kanske ska hoppa vidare. Ja. Oh, det där var close. Riktigt nöjat. Nej, men igen. Skit i mig. Han såg att jag hoppade i det. Men han tappade bort mig ändå. Alltså. Bra. Jajamän. Okej, nu fattar jag. Jag trodde vi skulle bli stekta där. Vi hade ju kunnat springa där. Alltså, men, ja. Där löper vi. Så ja. Jag hoppar ner.
Jävlar, jag bara springer. Jag tror det var anslut det där. Så där ja. Har det varit några buggar på spelet som du har märkt? Jag har haft någon bugg med några jäkla... vad heter det? Med något ljud på någon typ... något spann. Det bara lät som fasen när jag råkar gå på det. Vad fan ska de med? Nej, okej, men det är bra. Det är bra. Jävlar. Kan hon putta den här eller ska hon hjälpa mig att boosta upp mycket? Nej, vad fan. Jaha, det var någon som sa jag ska lura hit om man tar. Nej, han var snabb. Jag vet inte om man behövde göra det egentligen, men det känns som man skulle låsa in han där. Han ser inte så kry ut i alla fall. Det är han fast i halv över. Det verkar ju vara typ en snut med. Eller vad man kan hända.
Jag antar att vi ska... Jaha, det är samma ju. Nu är stendöda. Nej, han är... Fan. Den där kommer bli lite svårare. Fan, de är ju alldeles för snabba. Man vill inte ha båda två springandes efter liksom. Och skjuta på honom. Det där var ju en fail på den, alltså. Jaha, jag kunde springa ut när det var när det var stängt. Ja. Okej. Okay. Ja, då vet jag. Ja, du. Kan prata med. Kontrollrummet ska vi okej. Kan man boosta upp oss där eller? Jag tänkte jag skulle hoppa upp här. Men vad gör? Jaha, vi ser det. Det här är bara kan hoppa upp på taket typ. Nu gick ju larmet också.
Vad fan drar ni från mig? Jag skulle nog inte, jag skulle nog inte vara där. Inte. Jag tror jag skulle få åka med henne. Hon bara sket i mig. Det skulle vi inte. Jag är så jävla död. Där, äntligen. Var hon tvungen att köra så tidigt? Vägarna är fan det stora kärmen där. Det kör runt som ingenting. Då har vi en nyckel där, va? Subway key. Här kan jag ha batteriet. Jo. Se där ja. Ska vi köra det tåg ja? Jag undrar mycket kvar det på det här spelet, det är ju fan... Jag spelar några timmar ändå alltså. Kontroll. Man, du kan bara sitta upp så man kan sätta ut. Fan är vi nu? Ja, här har vi en sån där jävel. Varför
och prata med någon eller? Jag tror jag skulle kunna göra någonting där. Tydligen inte. Höra. Ja, han haxar vet du. Engineer. Han som står här borta då. Leva på dem alla. Men vad fan? Nu har jag pratat med alla, eller? Hoppar han upp där? Vi måste kunna göra någonting så det kommer någon att öppna den här jävlen. Jaha, nu gick jag öppna bara för det. Vad var det för hopp? Hacker, ja riktigt jäkla hacker kattes. Bara klösa sönder lite kablar så löser det sig. Is it going to be a good one?
Så jag kan investera i den här byggnaden. Efter lösenord. Oh, jävla. Här är hela staden. Satan, vilken utsikt. Det är en väggön, för vad sjukt. Då ska jag göra någonting eller vad det är. Jag är inte riktigt med. Aha. Nu jävla. Jag startade att hon bara, nej just den gav. Nej, jag har bara stängt av en till. Sådär. Kan vi köra ner väggarna här från honom då? Det är alltid skönt. System locked. Inte bra. Här har vi med det här. Nu hackar vi igen. Han verkar vara hack. Nej, han kan hacka. Jag förstör bara säkerkablarna. Wow. Ja, det är en. Nej, nu gick ju för fan larmet. Kunde inte han gjort det där medan jag sprungit till den här redan? En kvar. Var nu den är? Där. Ja, här var han då. Nej, vad fan? Han fick sin stöd typ varje gång.
Nej, ta han av den nu. Skitledsen katten nu. Stackars lilla katt. Hans kompis. Han la sig där, okay. Och ja, nu öppnas himlen. Och ja, det var tak med fake himmel. Och de där gillar inte solsken, det kan jag förstå. Nej. De vill inte heller så här. Ja, nu får katten vakna. För fan, du missar ju... Nej! Nej, men fan, du ska inte sova. Jävlar, vet du. Vad händer när hela det här utdraget är då? Vad som behöver något annat? Oj. Fan, så fränt ändå. Sitta och kolla lite. Fan, det tar lång tid för skiten att öppna. Jag antar att väggarna också ska bort, eller? Eller kanske inte. Vad fan ska vi nu då? Det måste ju vara någonting vi ska göra, antar jag nu. Där lägger jag ju så bra.
Det här kan ju öppnas nu. Ser de att det har hänt någonting? Här kanske vi kan gå in nu. Yes. Det har inte varit öppen på ett tag. Ute i naturen. Fin liten katt. Jaha, det var det spelet alltså. Åh, trevligt litet spel. Tyvärr så tror jag nog det att jag vet inte vad jag ska. Jag tror det blir att avslöja streamen här faktiskt. Jag ska bara köra en kortis idag. Tänkte jag köra klart det, så det. Och det har vi gjort nu. Får se vad vi hittar för något annat trevligt spel till nästa stream. Men tack så mycket för din follow där. Trevligt att snacka lite. Och tack för hjälpen. Men jag tror det var allt för den här streamen faktiskt. Vi får se om vi ses i nästa stream. Ha det gött, du med. Så hörs vi. Hej på dig.